Lektion 1. Sommarlägerspänning. Jag är så peppad på sommarläger. Hon ska sova i en stuga med andra barn. Det låter som en fantastisk upplevelse. Hon kommer att få många nya vänner där. Absolut. Jag minns mina sommarlägerdagar. Det var så roligt. Vilka aktiviteter ser du mest fram emot? Jag kan inte vänta på lägereldshistorierna och bad i sjön. De är de bästa. Hade du en favoritberättelse om lägerelden? Ja, det handlade om ett spöke som hemsökte campingplatserna. Åh, det låter läskigt och spännande. Det var det verkligen. Jag hoppas att hon njuter av sin tid och skapar fantastiska minnen. Lektion 2. Hotellbekvämligheter. Många av dessa hotell erbjuder ett komplett utbud av tjänster och underhållning. Det låter underbart. Vilken typ av tjänster pratar vi om? Några av dem har 4 000 eller 5 000 kvadratmeter spötrymme. Det är imponerande. Ett spa låter som det perfekta sättet att koppla av. Dessutom har de ofta pooler, gym och restauranger på plats. Det är så bekvämt. Det gör allt roligare för gästerna. Exakt. Du kan ha en fantastisk semester utan att lämna hotellet. Har du bott på något liknande hotell tidigare? Ja, och det var en fantastisk upplevelse. Jag vill gå tillbaka. Lektion 3. Lekplatskul. Efter skolan brukar pojkarna leka på lekplatsen eller spela baseball. Det låter som väldigt roligt. Tror du att de njuter av sin tid utomhus? Absolut. Frisk luft och träning är bra för barn. Det är viktigt för dem att ha tid att leka och umgås. Ja. Det hjälper dem att utveckla vänskap och lagarbete. Har du någonsin följt med dem i deras spel? Jag har. Det är kul att springa runt med dem. Jag slår vad om att det är det. Att spela spel håller dig ung i hjärtat. Definitivt. Jag älskar att se deras spänning när de spelar. Lektion 4. Modeval. De där kläderna ser ut att vara obekväma. Jag håller med. Moden ska alltid handla om att må bra, inte bara att se bra ut. Exakt. Jag gillar att bära mina jeans. De är alltid bekväma och snygga. Jeans är klassiska. De går med nästan vad som helst. Ja. Dessutom kan du enkelt klä dem upp eller ner. Vilket är ditt favoritsätt att styla dina jeans? Jag älskar att kombinera dem med en enkel t-shirt och en kavaj för en avslappnad look. Det låter bra. Jag gillar att bära dem med en mysig tröja. Mysigt är nyckeln. Låt oss planera en shoppingresa för några nya outfits. Lektion 5. Offentligt ansvar. Ingen man eller kvinna tjänade någonsin på den offentliga bekostnad eller den offentliga kassan. Det är en viktig poäng. Det reflekterar över vårt ansvar gentemot samhället.
Absolut. Alla ska bidra positivt till samhället. Ja, och det är avgörande att se till att offentliga resurser används på ett klokt sätt. Tror du att folk förstår vikten av denna princip? Jag hoppas det. Det är viktigt för att behålla förtroendet för offentliga institutioner. Exakt. Transparens och ansvarighet är nyckeln. Låt oss diskutera hur vi kan uppmuntra ansvarsfulla utgifter i vårt samhälle. Det är en bra idé. Vi kan börja en konversation om det. Lektion 6. Val av heminredning. När du väljer inredning är det viktigt att leta efter en som matchar din rumsinredning. Bra poäng. Jag vill att den ska smälta in fint med min befintliga stil. Exakt. Det ska kännas sammanhållet och bekvämt. Har du några specifika färger eller teman i åtanke? Jag funderar på en neutral palett med lite färgklickar. Det låter härligt. Jag älskar hur neutrala kan skapa en lugnande atmosfär. Ja. Och att lägga till färg ger liv till utrymmet. Låt oss shoppa tillsammans. Jag hjälper dig gärna att hitta de perfekta bitarna. Det skulle jag uppskatta. Det är alltid kul att inreda med en kompis. Lektion 7. Jordbävningsmotståndskraft. Byggnader måste stå emot kraftiga jordbävningar, särskilt i Japan. Ja, det är avgörande med tanke på regionens seismiska aktivitet. I början av 2000-talet introducerades många innovationer. Vilken typ av innovationer pratar vi om? Ingenjörer utvecklade nya material och design för att förbättra stabiliteten. Det är imponerande. Säkerhet ska alltid ha högsta prioritet. Absolut. Det är fascinerande att se hur tekniken utvecklas för säkerhet. Jag skulle älska att lära mig mer om dessa tekniska framsteg. Låt oss forska tillsammans. Det är ett viktigt ämne. Lektion 8. Nyhetsuppdateringar. Hej, har du följt med de senaste nyheterna? Ja, jag försöker hålla mig informerad. Vad fångade din uppmärksamhet? Nyligen var det en stor diskussion om miljöpolitik. Det är intressant. Det är ett viktigt ämne som berör alla. Absolut. Jag tror att vi måste vidta åtgärder nu. Jag håller med. Det är viktigt att förespråka hållbara metoder. Låt oss prata om vad vi kan göra för att stödja dessa initiativ. Ja. Varje liten ansträngning räknas för att göra skillnad. Jag är glad över att arbeta på sätt att öka medvetenheten tillsammans. Lektion 9. Lägeräventyr. Jag har inte bestämt mig än, men jag kanske börjar på varuhuset i centrum. Det låter som en plan. Vad vill du köpa till sommarlägret? Jag behöver lite campingutrustning, som en sovsäck och kanske lite utomhusspel. De är viktiga. Är du sugen på att sova i en stuga? Definitivt.
Jag kan inte vänta med att uppleva det med vänner. Och du kommer att få många nya vänner där också. Jag hoppas det. Camp är ett så bra sätt att träffa människor. Absolut. Har du varit på sommarläger tidigare? Nej, det här blir min första gång. Jag är lite nervös, men mest exalterad. Lektion 10. Hitta förlorat bagage. Hur lång tid brukar det ta att hitta borttappat bagage? Det kan ta upp till 24 timmar, men vi kommer att fortsätta leta efter uppdateringar. Det är bra att veta. Jag skulle hata att vara utan mina saker för länge. Jag förstår. Det är frustrerande, särskilt om du kommer till en ny stad. Exakt. Har du några tips för att resa med endast handbagage? Ja. Packningsljus kan verkligen hjälpa till att undvika denna situation. Det måste jag träna på. Vilken är din packningsstrategi? Jag gillar att göra en lista och håller mig till mångsidiga kläder. Det låter smart. Jag ska definitivt prova det nästa gång. Lektion 11. Shoppingalternativ. Om jag inte hittar den i den här butiken så frågar jag någon om de vet vad jag kan få tag i en. Det är en bra idé. Ibland kan personalen dirigera dig till rätt plats. Exakt. Dessutom kanske de känner till reor eller rabatter. Har du kollat nätbutiker också? Jag har inte ännu, men jag borde. Online shopping kan vara så bekvämt. Ja, och den har ofta ett bredare utbud än fysiska butiker. Jag ska titta på båda alternativen. Det är bra att ha en reservplan. Definitivt. Säg till om du behöver hjälp med att hitta något. Det uppskattar jag. Jag kanske accepterar det erbjudandet. Lektion 12. Kommunikationsförändringar. Jag har märkt några förändringar i din kommunikation på sistone. Definitivt. Jag känner mig mer självsäker när jag uttrycker mina tankar nu. Det är fantastiskt. Vad tror du hjälpte dig att förbättra? Jag har tränat att prata oftare, särskilt i gruppmiljöer. Det gör stor skillnad. Övning är nyckeln till att få självförtroende. Ja. Jag försöker också lyssna mer, vilket hjälper mig att svara bättre. Det är en bra strategi. Bra kommunikation handlar om balans. Exakt. Jag känner mig mer engagerad i konversationen nu. Låt oss fortsätta att stödja varandra i vår kommunikationsförmåga. Lektion 13. Aktiviteter efter middagen. Efter middagen, vad brukar du göra? Jag älskar att laga wokade rätter. De är snabba och goda. Det låter bra. Jag tycker också om att laga mat, speciellt när det är lätt. Ja. Wokka är perfekt för att förbruka överblivna grönsaker. Vilka ingredienser gillar du att ha i dina röror? Jag brukar äta paprika, morötter och broccoli.
Det är bra val. Jag älskar att lägga till lite tofu för protein. Absolut. Det ger en väl avrundad måltid. Låt oss snart ha en vokväll tillsammans. Lektion 14. Shoppingtillbehör. Har du några accessoarer i åtanke till klänningen? Ja, jag funderar på några enkla örhängen och en snygg klutch. Det låter härligt. Accessoarer kan verkligen förbättra en outfit. Exakt. Jag vill att allt ska matcha perfekt. Har du tänkt på dina skor ännu? Jag funderar på några snygga lägenheter. Komfort är nyckeln för mig. Det är ett smart val. Du vill njuta av din tid utan obehag. Ja. Låt oss kolla in några butiker tillsammans för de perfekta bitarna. Jag skulle älska det. Att handla tillbehör är alltid roligt. Lektion 15. Språkinlärningstips. Du bör försöka lära dig några grundläggande fraser på deras språk. Det är en bra idé. Det visar respekt för deras kultur. Exakt. Några andra tips du kan Det rekommendera. kan också hjälpa till att bryta isen när man träffar nya människor. Ja, att titta på filmer eller program på det språket kan också vara till hjälp. Det låter kul. Det gör lärandet mer engagerande. Dessutom kommer du att plocka upp uttal och slang naturligt. Det ska jag definitivt prova. Att lära sig genom underhållning är fantastiskt. Låt oss planera en filmkväll med några utländska filmer. Lektion 16. Drömmer om stränder. Jag skulle älska att besöka en tropisk strand någon gång. Hur är det med dig? Det låter bra. Jag har hört att Hawaii är vackert. Ja, jag har hört fantastiska saker om stränderna där. Solnedgångarna och landskapet måste vara hisnande. Det är de verkligen. Jag skulle gärna prova att snorkla och surfa. Dessa aktiviteter låter spännande. Jag vill gärna gå med dig. Låt oss börja planera vår drömsemester. Ja. Vi kan utforska de bästa stränderna och aktiviteterna tillsammans. Jag kan inte vänta. Det blir ett äventyr att minnas. Lektion 17. Val av trädgårdsdesign. Vissa människor känner sig skyldiga eller okunniga om sina naturliga preferenser för mer traditionell design för en liten trädgård. Det är intressant. Varför tror du det är det? Jag tror att det beror på att de känner sig pressade att följa trender istället för sina instinkter. Det är vettigt. Det är viktigt att skapa ett utrymme som känns personligt. Exakt. En trädgård ska spegla din smak och stil. Har du funderat på vad du vill ha i din trädgård? Jag skulle älska en blandning av blommor och några mysiga sittplatser. Det låter härligt. Låt oss brainstorma några idéer tillsammans. Det skulle jag uppskatta. Det hjälper mig att skapa min drömträdgård. Lektion 18. Säkerhetsaspekter. Det kan vara knepigt, men det är nödvändigt för allas säkerhet. Absolut.
Vad syftar du på exakt? Jag menar att se till att alla procedurer följs vid planering av evenemang. Det är en bra poäng. Säkerheten ska alltid komma först. Har du skrivit ut din checklista för evenemangsförberedelserna? Inte än, men jag kommer. Att ha en checklista hjälper till att hålla allt organiserat. Ja. Det är lätt att förbise detaljer utan en. Låt oss gå igenom checklistan tillsammans för att se till att vi täcker allt. Det låter som en plan. Lagarbete gör det lättare. Lektion 19. Utforska traditionell mat. Jag älskar att prova traditionell mat från ett annat land när jag reser. Ja, jag också. Det är något speciellt med att uppleva det lokala köket. Exakt. Det ger dig en smak av kulturen och arvet. Vilken är den bästa traditionella maträtten du har provat hittills? Jag tror att det var paellan i Spanien. Det var så smakrikt och fräscht. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat prova autentisk ramen i Japan. Det borde du definitivt. Varje skål berättar sin egen historia. Jag ska göra en lista över rätter jag vill prova på min nästa resa. Bra idé. Att utforska mat är en av de bästa delarna av att resa. Lektion 20. Kanotutmaningar. Även stora kanoter var inte tillräckligt stora för att rymma en sändning veten. Det är förvånande. Vad gjorde det så svårt att transportera varor? Forsar och vattenfall gjorde att gods ofta inte kunde flyttas lätt. Jag kan tänka mig. Naturen kan vara ett stort hinder för transporter. Ja, det krävdes innovativa lösningar för att få saker gjorda. Hittade de någonsin effektiva sätt att övervinna dessa utmaningar? Det gjorde det. Förbättringar inom tekniken hjälpte till med transporter över tid. Det är fascinerande. Historiska utmaningar leder ofta till stora framsteg. Exakt. Att lära sig om dessa berättelser gör historien levande. Lektion 21. Måltidsplanering. Hej! Har du avslutat din veckomålsplanering? Nej, inte än. Jag funderar fortfarande på vad jag ska göra. Det är förståeligt. Det kan vara svårt att bestämma sig ibland. Ja. Jag vill inkludera hälsosamma alternativ men också hålla det intressant. Kanske kan du testa nya recept för att piffa upp det. Det är en bra idé. Jag skulle kunna leta upp några roliga rätter på nätet. Absolut. Matlagning kan vara ett roligt äventyr. Låt oss byta recept när jag får reda på min plan. Jag skulle älska det. Det är alltid trevligt att dela med sig av måltidssidor. Lektion 22. Ersättningsfrågor. Kontrollen är så strikt att ingen ersättning finns. Det låter frustrerande. Vad är anledningen bakom det? Det är för att upprätthålla rättvisa och undvika missbruk av resurser. Jag förstår, men det kan vara tufft för de som drabbas. Exakt.
Kan du föreslå några alternativ vi kan överväga? Kanske kan vi undersöka gemenskapsstöd för de som behöver det. Det är en bra idé. Samhällsinitiativ kan göra stor skillnad. Ja. Låt oss brainstorma några sätt att hjälpa till tillsammans. Jag ser fram emot det. Att arbeta tillsammans kan ge fantastiska resultat. Lektion 23. Trädgårdsskötsel inomhus. Jag har funderat på att skapa en inomhusträdgård i mitt hem. Det låter som en underbar idé. Vad inspirerade dig att börja? Jag vill ta med lite grönska inomhus och njuta av färska örter för matlagning. Färska örter låter bra. Vilka växter har du i åtanke? Jag tänker på basilika, mynta och kanske några små blommor för färg. Det är utmärkta val. Vet du var man kan köpa växterna? Jag planerar att kolla in en lokal dagis i helgen. Det är en perfekt plan. Låt oss gå tillsammans. Jag hjälper dig gärna att välja. Det skulle jag uppskatta. Det ska bli kul att handla växter tillsammans. Lektion 24. Transporthistoria. Många människor bor utanför staden och hör tillbaka i arbete sedan 1920-talet. Det är intressant. Vad var orsaken till denna trend, tror du? Jag tror att det främst berodde på behovet av mer överkomliga bostäder. Det är vettigt. Mer utrymme är tilltalande för familjer. Ja, men det ökade också trafikstockningarna i staden. Sann. Kollektivtrafik kan hjälpa till att lindra en del av detta. Exakt. Har du sett någon ny utveckling inom kollektivtrafiken? Jag hörde att de planerar att utöka tunnelbanelinjerna snart. Det skulle vara jättebra. Det är viktigt att förbättra tillgängligheten. Lektion 25. Förberedelse av veckomåltid. Hej, har du avslutat din veckomålsplanering än? Nej, inte än. Jag funderar fortfarande på vad jag ska göra för veckan. Det är fullt förståeligt. Det kan vara lite överväldigande. Ja. Jag vill inkludera hälsosamma alternativ men också hålla det intressant. Kanske kan vi testa några nya recept tillsammans den här veckan. Det låter bra. Att laga mat tillsammans gör det alltid roligare. Absolut. Låt oss dela med oss av några idéer och se vad vi båda gillar. Jag skulle älska det. Det är alltid inspirerande att laga mat med någon annan. Låt oss göra det till en matlagningskväll snart. Lektion 26. Policybegränsningar. Det är olyckligt, men ingen ersättning är tillgänglig på grund av strikt kontroll. Det låter frustrerande. Vad är motivet bakom detta beslut? Det är tänkt att säkerställa rättvisa och undvika missbruk av resurser. Jag förstår, men det kan vara tufft för de som drabbas. Exakt. Kan du föreslå några alternativ som kan hjälpa? Kanske kan vi utforska samhällsstödjande initiativ. Det är en bra idé. Samhällsinsatser kan verkligen göra skillnad.
Ja. Låt oss brainstorma hur vi kan stödja de behövande. Jag är exalterad över att arbeta med detta tillsammans. Lektion 27. Majestic Tigers. Tigrarna var lika stora och starka, med gula och svarta ränder. Det låter otroligt. Tigrar är sådana majestätiska varelser. Det är de verkligen. Deras styrka och nåd är fascinerande att se. Har du någonsin sett en personligen? Ja, jag såg en i ett naturreservat, och den var hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Att se den på nära håll måste ha varit fantastiskt. Det var det verkligen. Jag kände en djup uppskattning för naturen. Låt oss planera ett besök till ett naturreservat tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Jag skulle gärna följa med dig. Lektion 28. Ägarförändringar av mark. Den marken ägdes av ett fåtal rika hyresvärdar. Verkligen. Vad hände för att förändra den situationen? Hyresvärdarna bestämde att de kunde tjäna mer pengar på marken istället. Det är intressant. Utvecklade de det för något specifikt? Ja, de gjorde det till lyxiga bostäder och kommersiella lokaler. Det är ett stort skifte från traditionell markanvändning. Exakt. Det förändrade samhällsdynamiken avsevärt. Jag skulle gärna vilja veta mer om hur dessa förändringar påverkar lokalbefolkningen. Låt oss undersöka detta ämne tillsammans. Det är viktigt att förstå denna utveckling. Lektion 29. Community support. Sjukhus och sjuka barn är ofta beroende av samhällets stöd. Ja, miljöhänsyn och gemenskapsmatchande bidrag är avgörande. Det är fantastiskt att se samhällen samlas för så viktiga ändamål. Absolut. Varje liten ansträngning räknas för att göra skillnad. Har du någonsin deltagit i något samhällsuppsökande program? Ja, jag har arbetat som volontär på lokala sjukhus och tyckte att det var väldigt givande. Det låter tillfredsställande. Jag vill gärna vara med dig i något sådant. Låt oss leta efter kommande evenemang som vi kan delta i tillsammans. Jag är glad att få vara med och hjälpa till. Lektion 30. Reseförberedelser. Glöm inte att kontrollera visumkraven också. Naturligtvis. Jag ska göra en checklista för att hålla ordning. Det är ett smart drag. Att ha allt i ordning gör resan mindre stressig. Ja, och det hjälper till att undvika överraskningar i sista minuten. Har du rest internationellt tidigare? Ja, det har jag. Att förbereda mig i förväg hjälpte mig verkligen att njuta av upplevelsen. Jag kan tänka mig. Låt oss planera vår nästa resa tillsammans. Jag skulle älska det. Att planera tillsammans kommer att göra det ännu roligare. Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser med dig. Lektion 31. Fritidsaktiviteter.
På engelska klassen lär vi oss mycket före rasten. Ja. På rasten hoppar tjejerna eller går runt på lekplatsen. Jag minns hur spännande det var att spela spel med vänner under rasten. Jag också. Det var ett bra avbrott från studierna. Hade du något favoritspel du gillade att spela? Ja, jag älskade att spela tag. Det var alltid så kul. Taggen var en klassiker. Jag tyckte också om att spela fotboll med mina vänner. Det var de bästa tiderna. Det kändes fantastiskt att vara aktiv och bekymmerslös. Låt oss minnas vår skoltid oftare. Det väcker fina minnen. Lektion 32. Varumärkesrekommendationer. Bra idé. Deras rekommendationer skulle stärka vår varumärkesimage avsevärt. Absolut. Att samarbeta med influencers kan nå en bredare publik. Ja, och det ger våra produkter trovärdighet också. Har du identifierat några potentiella influencers att samarbeta med? Jag har några i åtanke. De stämmer väl överens med våra varumärkesvärderingar. Det är jättebra. Det är viktigt att välja rätt passform för vår bild. Ja. Autentiska partnerskap tenderar att få bättre resonans hos konsumenterna. Låt oss förbereda ett förslag för att närma dem med våra idéer. Definitivt. Jag är spännande att se hur detta kan höja vårt varumärke. Lektion 33. Brett samarbete. Det är viktigt att detta utformas på bredast möjliga grund. Jag håller med. Det bör omfatta alla parter för att säkerställa olika perspektiv. Exakt. Ett samarbetssätt kan leda till bättre lösningar. Har du funderat på vem som ska vara med i den här diskussionen? Ja, jag tycker att vi ska bjuda in representanter från olika sektorer. Det är en smart idé. Olika synpunkter kan berika samtalet. Låt oss göra en lista över potentiella deltagare att nå ut till. Stor. Jag ser fram emot att se hur dessa diskussioner utvecklas. Jag också. Tillsammans kan vi ta itu med problemen effektivt. Lektion 34. Begravningsplanering. Många planerar sin egen begravningsgudstjänst innan de dör. Det är ett genomtänkt tillvägagångssätt. Det kan hjälpa till att lindra stress för nära och kära. Exakt. Det låter dem välja hur de vill bli ihågkomna. Jag föreställer mig att det krävs mycket mod att tänka på sådana ämnen. Ja, men det kan också vara ett tröstande sätt att se till att deras önskemål uppfylls. Jag håller med. Vanligtvis görs försök att göra tjänsten lämplig för deras liv. Det är ett vackert sätt att hedra deras arv och fira deras liv. Absolut. Vi borde ha mer öppna samtal om detta ämne. Ja. Att förstå dessa val kan hjälpa familjer i svåra tider. Lektion 35. Historisk betydelse. Museet visar upp stadens historia och har artefakter från olika tidsepoker. Det låter fascinerande.
Jag älskar att lära mig om lokal historia. Ja. Det hjälper oss att förstå hur det förflutna formar vår nutid. Har du besökt museet nyligen? Det gjorde jag. De hade en speciell utställning om stadens grundande. Det är intressant. Sådana utställningar ger verkligen liv till historien. Jag håller med. Det är fantastiskt att se artefakter på nära håll. Låt oss planera ett besök tillsammans. Jag vill gärna utforska det med dig. Absolut. Det ska bli kul att dela med oss av våra tankar om utställningarna.